Tja! Det är många som undrat vad jag äter på en dag. Häng med! Stig brukar ju prata om ICAs egna, så därför tänkte jag börja dagen lite lätt med den här. Förmiddagsfika! Nice! Åh, oh, är det salt och karamell eller? Ja, vill du smaka? Hej, skulle du kunna hålla den här? Ska bara fixa lite lunch. Tackar. Åh! Men Ulf... Vadå? Det är ju ICAs egna. Du har ju inte prövat den här som är den som våra kunder har röstat fram.